Alkohol fungerade på mig som ett extremt uppåtkäk. Ja, det var den sekvensen som till en början inte skulle vara med i Sommar i P1. Bara timmar innan sändning ville Sveriges Radio klippa bort delar av Edvard Bloms sommarprat. Det skrev han på Twitter under onsdagen. Men efter en diskussion med Sveriges Radio ändrar Edvard istället i manus och lägger in en aspekt om att alkohol kan medföra dåliga saker också.